Vi måste in dit, genom korridoren. Och där inne längst ner ligger dokumenten som vi måste få tag i. Förstår du? Mm. Nej. Vänta, ska bara avkolla larmet? Ja. Stanna! Vilka är ni? Från hälsovårdsnämnden. Skulle inte ni komma imorgon? Vad är det planen? Nej! Okej, okej, ta det lugnt, ta det lugnt! Kom, sticka! Där är de! Ta dem! Ta dem! Hej, jag vill ha dem bredvid om du! Släpp upp det här! Släpp upp det! Bra! Släpp upp det! Jag har skjutit ganska här! Hatarna av en del terrorister. Kan vi komma? Hej! Se det här grabbar. Men grabbar, här ligger koderna till det. Alltså vi måste... Vad sa han? Vad sa han? Billy, Billy! Känsla, alla! Vad sa han? Så stanna du där! Man ska vara lite rädd ju! Stanna du då! Ja, ska du så! Skrik! Stanna! Som inte är rysk, va? Vad sa han då? Stanna! Vänner där du är! Jalla, kör om! Alltså, när han ser sådär, kör tillbaka! Lyssna! Ja, va?
Ska jag göra någonting sådär? Nej. Stå bara Josef, kolla inte. Stå bara helt still. Busken, vad är det för... Stanna! Sen vi sticker. Och lyssna grabbar, när han säger kom vi sticker, ni fortsätter bara försöka skjuta, ni försöker ju mer skjuta, okej? Okay? Sen vi sticker, bara vi springer in hit. Jalla, beredda! 3, 2, 1! Bara effekterna blir bra. Då har 1,3. Kom igen. Lillillillillill! Jag tänker redigera då. Ha? Om 2 minuter. Ja grabbar, sticker upp. Är det klart med kast? Tack. Är det okej va? Ja, nu det är så jag menar. Tänk av det.